också någonting. Ja. Det var bra nog länge sedan och jag var i röd och sel. Jag var en liten pjasar och jag hade väl mina fel. Men jag var på den tiden allt skulle vara bättre än förut. Det var ju 60-tal. När man fick mopeden, då vart ju väl av vi. Man kunde fira var som helst, bara för att se. Man ville vara en hårding, men var inte någon ligist. När man var bara en mopedist. Det var bra nog länge sedan jag vart en januär. Jag vax upp bort i Lynje och vart en jägarkär. Som vänt på att sömmaren ska ta slut. Se att man kan fira ut till skogen och ly. Äter älghund och sätter sig på en stum och hör hur skallet göm. Då var man bra nog fejen och tänk i sitt sinn. Han har varit älgen min. Det var bra nog länge sedan och jag mått inte veta hur. Men jag vax upp bort till Lynje och vart en trubbadur. Ibland ser det något man vill ha sagt. Men oftast är det bara för att få i del och skratt. Som jag spelar mina låtar och sjung så gött jag gärs. Ibland så kan det hända att jag glöm bort någon vers. Men du ska aldrig tro jag skämmes för jag galan allta fel. För jag ger upp stelt i röd och sel.